Välkommen hit till avskedsrummet på Vrinnevi sjukhuset. Här kan man ta avsked av sin kära mamma och sin kära pappa, även om han har bott långt borta. Man har inte hunnit fram, fast man har velat vara med den sista stunden. Men här så finns en möjlighet. Och när man kommer hit, då ligger den döde. Och personalen har gjort den fin. Man har kammat håret. Man har sett till så att man ser ren och snygg ut. Och för det mesta ser man väldigt fridfull ut i ansiktet också. Och då kan man komma hit och få ta det här avskedet. Man kan få klappa på kinden. Man kan få ta i handen och ge en sista kyss. Men, som jag brukar säga, det som man gör, tar avsked av, det är ju skalet. För den döde, den avlidne, den finns ju kvar hos oss. I våra hjärtan, i våra huvuden, våra minnen av den. Men här blir det konkreta. För det är oftast det som är väldigt bra för början på en sorgeprocess. Vad är min roll här? Ja, min roll blir lite grann som värd och som också representant för kyrkan. Men att det finns någon person ifrån som tror finns med, som representerar kyrkan, är oerhört viktigt. Så vår roll blir att möjliggöra att man kan börja sorgen, att man kan börja sorgarbetet. Det blir många samtal, minnen kommer upp, men också många frågor. Vad gör vi nu? Hur går det till nu? Men det som är viktigt med den här delen, det är just att här börjar sorgeprocessen. Sen kommer begravningen, då många släktingar kommer in, det blir större, det blir en större ceremoni där man verkligen får ta avsked. Minnesstunden där man kan få skratta och gråta tillsammans. Men sen kan det bli väldigt tyst. Ja, det blir tyst. Och många säger, ja men, du måste väl göra något, engagera dig nu. Och det är inte så lätt. Man kanske inte har orken. Man har inte liksom kommit igång. Och därför så är de här våra leva vidare grupper så oerhört viktiga. Man kan få komma dit. Och där dela sin sorg med andra. Även om varje sorg är individuell och ser helt olika ut, så finns det alltid delar som man kan känna igen. Och då kan man få sätta sig ner och prata. Ja, men så var det här också. Och man pratar och man delar och man gråter tillsammans. Och här är det tillåtet att gråta. Här är det tillåtet att prata och allt det där som man kanske inte vill prata för mycket med barnbarn eller barn med längre. Men här finns det chansen i de här levande virade grupperna. Och det som oftast är fint med en leva vidare grupp, det är det att det kan födas en vänskap i gruppen. Så att den gruppen kan leva vidare utanför leva vidare grupperna. Och ibland så vet jag att man, när man sista gången ska försöka få något ord, så får man inte ett ord i vädret. För alla pratar om varandra med allt möjligt. Och då känns det bra. För då har man börjat bearbeta sorgen. För sorgen kommer man aldrig över. Men man kan lära sig att leva med den.